God morgon. Nej, det är inte morgon. Klockan är 3 och jag har fått ett önskemål på våran kanal om att göra kvällsrutiner. Och Chloe är med på den. Men jag tänker så här, det blir inte kväll utan det blir så här eftermiddag kvällsrutin. För att klockan är nu 4:30. Vi har fixat och donat lite idag. Chloe har ridit lite grann. Mina tavlor har inte kommit. Nej, vi skulle spela in en annan video idag, men förhoppningsvis kommer vi spela in den imorgon istället. Där Hailis decenniotavlor har kommit, men det såg att de var försenade. Jättetrist verkligen. Men på tal om Hailey då, så har ju hon en YouTube-kanal. Det har du ju. Ja, som du lägger upp videos här på. Och jag kommer tänka på att vi i våran familj då, bortsett från Hailey, har ju fått en sån här 100 000 prenumeranters tavla. Har vi? Det har vi ju. YouTube-tavlan. Mm. Du har ingen sån. Nej. Så att om ni som följer oss också går in och följer Hailis YouTube-kanal, så skulle hon bli jätteglad tror jag. Mm. Tänk om hon kan nå 100 000 prenumeranter. Vi har ju ändå 222 000. Alltså förstår ni när jag tjatar om det här? Åh, snälla följ oss, vi kan få 200 000. Nu har vi liksom 222 på jättekort tid. Vi har fått 1 miljon. Alltså det är ju jättelångt kvar till 1 miljon som Chloe vill. Men det är ändå väldigt bra jobbat. Det är klart att jag vill. Man vill väl alltid ha det mer än vad man har. Men fortsätt gärna att klicka på prenumerera-knappen och fortsätt gärna att tumma upp videorna. För det har ni börjat göra så mycket mer och det är så otroligt tacksam. Men nu då, så här ser våran eftermiddag ut. Nu strax ska jag och Chloe gå upp till stallet och hon ska rida på Calypso. Ja, jag älskar dig. Och jag ska ta min kopp kaffe med mig tänkte jag. Och men jag kände, jag var lite sugen på det. Det är strålande sol ute, det är lite blåsigt, men jag tror att mikrofonen kommer att brusa och reducera det. Vi får se. Men så nu kör vi igång. Går du upp till stallet så kommer jag strax. Jag inser att den här kameran inte hade så mycket batteri. Kaffe. Kaffe. Jag kommer om en pytte stund. Alltså kolla här vad fint det här är. Det blir så bra gjort med den fina tavlan, hästhuvudet och allting. Du får vara kvar hemma, Rut. Igår så var det söndag och då hade vi typ största grejadagen här hemma. Vi sågade ner, eller nej, vi såg inte ner så mycket träd. Jo, en del döda träd, men vi sågade isär en jäkla massa fällda träd. För att det var ju en storm här för inte så himla länge sedan. Och det gjorde ju att det rasade hur mycket som helst. Men jag ska visa här nu för att ni ska få se hur öppet landskap vi helt plötsligt börjar få. Den här rasade ju för länge sedan, nästan över Chloe. Så den har vi ju då hjälps åt att såga isär. Och det här blir ju värsta ytan. Jag funderar på vad vi ska ha här. Och allt det här ska ju liksom dras ihop då och staplas upp som vi gjort här. Men och här är liksom massa, du ser ju massa rötet och massa som har gått av och allting. Men om ni kollar upp här då, så ser ni hur det liksom börjar öppna upp sig. De här björkarna ska vara kvar. De är jättebra och de är liksom inte döda och friska och glada. Men det har ju varit jättemycket träd som har varit allt annat än glada kan man säga. Så upp här är det precis liksom en väg utan att man behöver slå sig fram. Och här är ju våran stig till stallet varje dag. Vilket är supermysigt. Och här ser ni jättehög med grejer. Och även här nere så har vi drätt det. Och det är så mycket. Den här skogen har ju ingen tagit hand om på typ så här 80-100 år. Vilket har resulterat i att mycket dör ju för att inte få liksom ljus och näring. Men kolla här. Här har jag ju en liten vision om att jag... För det första så vill jag bygga ett hus här. Man bara, nej, inte bygga mer. Men här. Och ni ser ju här hur öppet det börjar bli. Så här trevligt. Och här nere är ju hästarnas hage. Och sen så ser ni utsikten... Det här är en jättefin björk, eller ek. Den får ju såklart vara kvar. Men ni ser, helt plötsligt så är det liksom promenadväg. Och man kan gå, och till och med kunnat gjort en hage här uppe. För typ, ja, antingen minisjättisarna eller jätter eller något annat kul. Men du ser, det börjar liksom rensas upp. Istället för, det ligger som ni ser, här börjar det rensas upp, ser ni? Trevligt, och alla träden kommer bli så glada och få liksom sol och näring och inte bli förstörda. Här har ett träd gått av, det ligger där. Man bara, gud,
skymning. Men som ni ser, och så börjar det bli stökigt igen. Så att sakta men säkert har vi jobbat oss in i skogen. Men sen inne i skogen är det katastrofer. Så att ja, det finns lite att jobba på, helt klart. Men här var den lilla söta stig till stallet. Så det är ju liksom inte långt för oss att gå till vårat stall. Det är faktiskt väldigt, väldigt smidigt. Men jag får se det själv, men ni ser ju här. Det är liksom bara ras. Ras, ras, ras. Och gammalt och dött framförallt. Har ju lite ett ansvar när man har en skog att ta hand om den och vårda den, men det har liksom inte gjorts för grund av att han som bodde här var ju sjuk och gammal och dålig, och innan dess har han heller inte gjort någonting, så det är liksom bara stått och förfallit. Så att det är så kul på något sätt att börja så här sakta, sakta, sakta göra lite grejer. Calypso, kom då! Sen har vi en häst som heter Copernan Calypso Sar, som älskar att vara ute. Se om vi kan få in honom. Kom nu gubben! In med dig! Kom hjärtat! Det kommer förmodligen vara helt omöjligt. Jag får ta hästgodis och försöka få in honom. Men äntligen är våren på gång. Det känns så skönt. Ska vi se om det här funkar. Några som älskar godis, det är ju de här två. Och det är lite det jag känner. Alltså, vi hade en tanke på att vi ska sälja pinglan, men jag vet inte. För att de har varit perfekta att ha gående där uppe i skogen. Kom pinglan! Godis. Yummy. Bobbis, grön godis. Och Bob vill också ha en godis. Ska du få. Mums. Står de där, bisrumporna. Och han står där. Och så har vi hon som springer. Modell. Kan vara bland de sötaste jag vet. Och du fick gå in. Alltså du blev ju så vild, modell. Ja. Hur vild kommer du vara idag, Calypso, då, när vi ska ut och skutta lite? Kan inte lova något, men jag kommer vara vild. Det är så härligt. Kolla i paddocken nu. Den är helt torr. Och härligt fin. Och ja, det är helt ljuvligt. Ska vi göra ordning i dig nu då? Så det blir klar och fin. Så, kan vi det. Sen ska jag göra ordning lite, ska putsa lite från förut. Och så ska jag göra ordning kraftfoderhinkarna. För det gör vi varje eftermiddag. Vad säger du? Vad säger du? Pussgurkan. Oj, oh, är du gullig. Så, dags för Kalle Upso att gå ut och... Oj, det var min ljusuck. Det är så härligt, kolla solen är uppe liksom. Chloe, jag måste dröst knäppa dina stövlar bara. Kan du inte stanna lite så kan jag fixa stövlarna. Nu håller Chloe på och värmer upp Calypso och jag ska springa och göra mat. Det är jättebra Chloe, galoppera så kommer jag om några minuter. Han är lite busig idag ser du. Men nu har han fått galoppera på här och det är bra. Jag fick inte med det på film. Han bockade av Chloe igen. Man bara, bra Calypso. Men du kan bli lite laddad, lite laddad, lite laddad. Och sen så bara, pam! Men nu ska jag göra mat. Och jag tänkte jag ska berätta kort vad våra hästar äter. Och varför. Jag tänkte att jag ställer upp er på något strategiskt bra ställe. Kanske här borta. Så ska ni få lyssna på vad våra hästar äter. Och varför. Vi använder oss av Brogårdens foder. Som är från Dodson bland annat. Och då får alla hästar mars. Och då har vi just en vanlig mars. Men de har ju också mars light. Och även pinglan och Bob får mars. För att jag tycker att det är viktigt att även de små hästarna får bra mat. Sen så brukar jag göra varje hink. För de får morgon, middag, kväll kraftfoder. Och då har jag ställt upp fyra liksom, rader här. Eller ja. Fyra rader med två hinkar varje. Jag börjar alltid med modell för hon som står ytterst. Hon äter ett foder som heter Shore Grow. Och det ser lite ut så här. Som kaninmat. Och det är för att det är ett komplement till det här liksom allt där i. Du behöver inte ge dem några extra mineraler om du är full giva. Utan det är allt. Så
Sen får hon, det är egentligen ett avelsfoder vilket är lustigt, men det funkar skitbra för henne. Sen får hon även lite extra lusern. Hon behöver det inte i dagsläget, men jag har fortfarande lusern kvar, så hon får det som är kvar och sen så får hon klara sig utan. Calypso äter ett foder som heter Eres Cubes. Det ser ut så, penetrerat. Och det får han också full i, vilket gör att jag inte får ge några extra mineraler eller så, utan han får sen några andra tillskott, men jag behöver liksom inte köpa till mineraler, vilket känns väldigt skönt. Uffa äter samma som modell, Shoregrow. Hon får såklart mycket, mycket mindre än vad modell får. Och sen får även, vad heter det, Finland och Bob får också Shoregrow. Och Alina får samma som Calypso, fast lite, lite mer, för hon är större. Också Eris, som är från Dodson. Jag försöker hålla det så simpelt det bara går. Hon skulle äta lite Stay Power Cubes för att få lite mer i henne. Men annars så äter hon. Efter tävling och allt innan 96 timmar, för det här är karens på den här. Det är Kondro Plus med Boswellia. Det är Boswellia som har karens på 96 timmar. Men den är sjukt bra för lederna. Och det får alla förutom Pinglan och Bob. Och, men den är verkligen, alltså jag har använt friska lederspreparat i så många år och det är skitbra. De får också Restore Light som är från Queen, någonting heter det. Det är liksom elektrolyter med C-vitamin. Det får också alla förutom Pinglan och Bob. Pinglan och Bob får bara vanligt fodersalt. De får också året om faktiskt C-vitaminer. För att både då är bra vid fällning och hela den grejen. Men också för återhämtning så är B-vitamin grymt bra. Modell får tills den här burken är slut Relax Me. Jag kan inte påstå att jag upplever att den har gett så mycket effekt, men den ska vara bra när det testas som har mycket nerver. De får också i lite olika omgångar Transvite som är för magen. Om de till exempel får Metacam av någon anledning, eller om de är lite dåliga i magen. Nu är inte några av våra hästar dåliga i magen, men om de är det så får de den. Sjukt bra. Finns även i sån här sån form. Men Uffa är allergisk mot pollen. Nu kommer pollensäsongen. Då får hon det bästa som någonsin har skapats för hästar med dåliga luftvägar. Nämligen Cavaloge bronchit. Den är helt magisk. Men det var det. Det var vanligt salt. Sen kan jag också ge loppfrön i omgångar för att dammsuga magen den här tiden på året med grus och allt möjligt. Men nu ser ni här. Där står de med fyra och här står de. Och det ska ju såklart vatten i dem. Men nu får vi gå ut och hjälpa Chloe och hoppa lite. Kan du komma på det blåa? Men jag vill att du lutar axlarna bakåt, sträcker på dig och lite ben om. Perfekt. Det var bra. Ja, det blev inte mycket till filmning under ridpasset för att kameran håller på att dö. Den har bara 2% batteri. Och nu är jag på väg, klockan är helt magisk. Klockan är faktiskt 5:30 och ni ser att solen lyser på mig. Det är helt otroligt. Men jag är på väg att ska ta in nu Alina och Uffa. Och de vill verkligen in. Men kolla här, solen lyser fortfarande. Och det är faktiskt väldigt, väldigt skönt ute. Jag har dock lite bråttom. Robin är och handlar. Och jag har lite bråttom för att jag ska på styrelsemöte om en halvtimme. Och då hinner jag byta om och försöka fräscha till mig lite grann i alla fall. Det är inget jätteavancerat styrelsemöte, men här låg en glasbit. Det var ju inte helt bra. Det kan ju någon stackars däck eller något landa i det. Men nej, in med kusarna och nu håller kameran definitivt på att dö, så att vi ses snart. Så, nu måste jag bege mig mot mitt styrelsemöte. Datorn är med och jag överlämnar jobbet åt familjen.
om jag inte vet vart de är. Hej Le! Jag hade hoppat över den här kvällsrutinen här nu. Open the door please. Du får göra fortsätta med era kvällsrutiner här nu, för nu ska jag också göra det som heter. Nej, jag vill inte det. Jo, katten vill vara med och göra kvällsrutiner. Alltså, pinsen, hon låg och somnade förut. Mm. På en sten och på mitt rum. Mm. Jag tycker inte. Ja, hej för mig. Hej till dem. Hej då. Vi kunde inte ha honom. Vad gör ni, kompisar? Jag håller på att välja sån här. Okej, nej, Lille, vi kan inte åka upp. Just det, var jag som stödde, så det var mitt fel. Vi kör Bowser-riket. Jag är ändå Bowser. Ja, jag också. Du är mina Bowser. Vem vinner då? Jag. Chloe dröm. Och glöm. Vi ser vem som startar först nu då. Men han måste vara kommande som ska klippa det. Ska vi köpa det? Vad får ni ljud på? Jag startar före dig, Eli. Nej, det är jag som startar före dig. Eller? Nej. Jag har inte snabbt igår. Nu kan inte jag koncentrera mig. Hej då, Chloe. Ha det gött. Hej. Varför var det jättekul? Varför var jag före dig nu? Det är du absolut inte. Det är absolut, jo. Ja, det här får en banan. Fan. Då kör du för stupet. Hej, Heli. Hej. Och hej då. Vad rolig hon var. Ska vi se vad pappi ser? Nej, och ljus. Tittar du på något kul? Nej. Jag ser lite på nätet. Kul. Nu påstår min familj att de har filmat och jag vill... Jag är helt säker på att jag tror på att de har filmat jättemycket. Hello. Jag tänkte jag skulle lagt med, men det kan jag inte göra. Jo, det får du. Och prata med dig och med dig och... Den kom in hel. Nej, men du Hailey, du kan inte göra så här. Du ligger i blöta grejer. Det funkar inte. Jo, men kom in hel, mamma. Nej. Men varför inte? Nej, jag skojar bara. Jag skulle inte lagt med. Vad har du i ansiktet? Snigelsläm. Jag trodde det var slut. Ja, det är slut. Titta på den, den ligger där. Du får ta ut av mig. Ja. Åh, alltså mamma, det är så här, jag fryser i halsen när jag pratar. Så fryser i halsen? Okej. Okay. Du, den där skulle du plockat upp förut. Nej. Jag stänger den. Och hur har den i fjällen? Är det bra? Har den ramlat? Hej, Chloe. Hej, Chloe. Jag filmar inte dig. Kan jag få en sudd där? Sudd? Gud, vilka söta små... Jag ska göra en aktivitet med dig. Kan du sudd? Ja. Eller jag kan ta... Vänta lite. Okej. Kolla här. Nu ska du göra exakt samma sak som jag gör. Ja. Och du ska försöka komma ihåg, okej? Okay? Ja. Och ska man skicka runt det fram och tillbaka, okej? Okay? Mm. Så där ska du göra så. Så. Hur skulle jag göra? Så. Nej, du ska liksom vända upp och ner på det. Mm. Du gjorde fel igen. Nej. Jo, det är du. Vadå? Gjorde du bara så? Gjorde du bara så och så? Nej. Så. Så. Men jag kan bara använda en hand. Men lägg undan kameran lite då. Nej. Jo. Det jag gjorde fel var att jag höll med en hand och skulle använda båda. Och då kunde jag inte filma samtidigt. Nej, man skulle göra med en hand så. Mm. Så att så skulle man göra den med andra handen. Har ni haft det bra ikväll utan mig? Ja. Nej. Nej, dåligt. Tråkigt utan dig. Mm. Gud vad mysigt du har det, Chloe. Mm. Sover du gott här inne? Mm. Jag vill ha dubbelgardin. Jag vet, jag skulle köpa det. För den här blir lite kort. Vi skulle ha två sådana längder. Jag får köpa det på Ikea. Är det systrarna grejerna är bra? Mm.
Så. Ah, ja. Vad har du för speciella kvällsrutiner, Chloe, då? Jag gör min ansiktsrutin. Mm, hur är den då? Först tvättar jag ansiktet. Mm. Sen så tar jag en Vsoft. Mm. Och sen så tar jag Bioma. Mm. Sen tar jag ögonkräm. Sen tar jag serum. Och sen så tar jag läpparna. Mm. Och sen så borstar jag mitt hår. Mm. Nu har inte jag flätat mitt hår, men jag brukar göra en fläta i det. Och sen så sätter jag på mig pyjamas. Och sen så går jag borstar mina tänder i 2 minuter. Mm. Och gurglar i 5 sekunder. Lite längre, va? Nej, för det stod på gurglet att jag skulle göra det. I 5 sekunder bara? Ja. Okej, då. Och sen så tänder jag den här. Och jag är lite extra mysig med de här. Mm. Sen så ligger jag och tittar upp lite här. Mm. Sen när jag tröttnar så tar jag min telefon. Eller min iPad. Mm. Titta. Eller bok. Eller bok. Ja. Men måste man ha alla de där krämerna verkligen? Nej, jag vet. Det är kul. Det är kul, ja. Har du borstat händerna nu ikväll? Ja. Skönt. Ja, vad tror du? Nej, jag har gula tänder. Jag borstar allmänna tänder. Ja, man kan ju ibland undra hur du och Hailey har. Du är faktiskt den som är absolut bäst. Ja, jag är bäst. Hon gurglar ju inte ens. Nej. Fluxa liksom. Fast nu använder jag inte Flux längre. Nej, nu är det ICAs. Ja. För att vi köpte Flux, men det kostar 61 kronor. Och den andra. ICAs kostar 41. Mm, det är lite skillnad. Köp inte Flux på ICA. Hej Mandy. Hej. Kan du komma och lägga dig? Nej, du vill. Du. Vi kan. Så gott. Vad har du för kvällsrutin, Mandy? Jag äter min mat. Sen så låter jag med Chloe borsta mig. Alltså, klä mig på rumpan. Och sen så går jag lägga mig här. Det är det mysigaste som finns. Först ska jag bara ligga lite och gosa med pappa i soffan. Mm. Och sen går jag lägga mig här. Så sover jag här hela natten. Och så gäspar jag några gånger. Det är så skönt. Och snarkar. Och hon drömmer ibland. Så bara... Mm. Jo, det gör det. Och så sen på morgonen, på dagen, då får jag mat. Så på morgonen får jag mat. Sen ska Chloe börja borsta mina tänder. För jag har inte gjort det på jättelänge. Mm. Sen på kvällen så borstar jag, så äter jag också mat. Och sen på ibland, men var duktig, så bara får jag godis och ben. Det är Chloe. Mm. Oj, oj. Så, nu är det dags att gå och lägga sig för mig med. Chloe är så söt, tycker jag, hon ska gå igenom alla sina kvällsrutiner. Åh. Men mina kvällsrutiner har vi ju redan gått igenom ett par gånger, men de är inte jättespeciella. Men mycket krämer och lite vatten. Och... Jo, där har hon gått och lagt sig i soffan. Du Robin, ja. Var du ute med hundarna? Ja. Bra. Det var det som med soporna och skogen. Ja, jag undrar. Men nu är det dags att sova och vi ses imorgon igen. Jag hoppas som sagt att hennes jäkla tavlor och grejer kunde komma. Så vi kan fixa hennes rum och även hennes nya sminkspegel och sådär. Men på återseende, hoppas att ni gillat den här videon. Lite kvälls eftermiddagsrutiner här hemma hos oss. Den där. Men puss och godnatt. Godnatt, Robban. Good night. Good night. Peace out. Peace out.